Anders Sepp ska köra race 1 på SSM 2015. Ja, och där har vi dem iväg. Det är så lång grid som man knappt hinner med dem. Det är redan på rakan där ser det ut som Christer Hjellerstedt tar starten. Ja. Snabb kille som har åkt lite olika, till och med varit uppe i STCC som privatförare och nollsatt. Ja, han var väl privatförare där i ett antal race under ett antal år i början på 2000-talet. Precis. Och sen är det ju då Kent Hale som bil, så att bilen är ganska välskruvad. Precis, precis. Men de har svårt med Erik Blixt som då är, vad ska man säga, amatörskruvad bil. Ja, ja, ja. Så kan det vara, så kan det vara. Ja, som vanligt är det en stor hög upp där mot hårnålen. Inga incidenter, vad jag kunde se. Nej, det är ju bra det eftersom vi fick den beskärda delen i heatet innan i Formel V, så det är bra om det håller sig på lite mer sansad nivå. Spännande racing ska vi ha, men det ska vara spännande på rätt sätt. Vi har platsbyten ner mot Litor, det är flera stycken. Jag tyckte det var Alexander Mullart som gick förbi Dennis Kullman. Ja, och Blixt försöker att få, han är inte så att han riktigt kan gå upp, men han har kontakt i varje fall. Nio är redan upp och försöker ta tredje platsen. Ja. Mycket riktigt. Ja, och den har han tagit hand om. Det är många, många spårbyten här på rakan. Ja, försöker. Ja, och man får ju göra ett byte innan tävlingsledningen tittar snett på. Precis, men det var, jag tror det var platsbyten du menar, för det var ganska, ja, det är som vanligt med det här gänget, de körde bredd lite här och var, och där har vi MGF:en ut på gräset, där har vi NGK, ja. Ja, det är något mer, va? Som står. Nej. Ja. För är det stopp där? Ja, det är stopp där, ja. Besvärligt ställe det där idag. Ja. Det är så härligt ställe och vi ser mest sträck, ja, men här ser vi åtminstone ett tak. Ja, och föran går ur i alla fall. Ja, ja, det är bra. Okej, ut på rakan. Nu är Blixt lite närmare, tror jag, än vad han var förra varvet. Ja, det är han. Men samtidigt så har ju då Niva kommit betydligt närmare också. Jajamensan, men vi lär ju inte få se några försök, för rimligtvis så bör vi ha gul flagga där bortåt någonstans. Vi får se om Blixt försöker upp mot hårnålen. Nej, det är tajt. Nu ser ut längre bak här då. Där är det, nej. Det är ett fint pärlband hela vägen här, men det är väldigt utsträckt fält. Ja. De brukar ju efter några varv klumpa ihop sig så att vi har så där 5-6 olika högar med fighter som vi har svårt att hålla koll på. Men nu verkar det som att det har dragit ut sig. Ja, det är mer ett pärlband. Ja. Kommer de ledarna ut på rakan igen? Och är Dix tillräckligt nära nu eller Rickard Niva? Nej, de håller positionerna. Så har vi lite platsbyten här längre. Jag tror det är vår 16-åring som kör om Johan Hedström på rakan, om inte jag såg riktigt fel. Ja. Ja, sen får vi se hur det ser ut ur hårnålen, för Rickard Niva försökte hänga på där. Ja. Och Peter Alsén åker in i depån med sin Porsche. Så får vi, så två vagnar borta så här långt. Vi har Lotusen parkerad i svackan på väg upp mot NGK och Alséns Porsche rullar in. Får vi se om Rickard Niva kan ha någon chans på Gellerstedt här på rakan. Ja,
ser Blixt, så ut. För Blixt verkar jag ha fått en liten lucka. Lite lucka och Niva är åtminstone upp och tittar. Visar för backspegeln. Ja. Tror inte det var så nära så att han kan göra något i det här skedet. Men det är tätt överallt. Här har vi mellan 96 och 78. Ja, det är tre i bredd där. Och precis, och det är som sagt unge Oskar där som på väg upp. Ja. Nej, imponerande. Trevligt blir omkörd. Ja. Just det. På upp krönet, ja. Och där har vi Johan Hedberg, ja. Björn Niklasson före Fredrik Olsson och sen Johan Hedberg. Ja, härligt fält och en och annan bil som avviker i utseende ifrån Miaterna. Precis, och nu tror jag faktiskt att Gällerstedt beger sig för Rickard Niva. Ser ut som Niva uppe på tar innerspåret här. När man går in i första kurvan efter start och mål och mycket riktigt ny andra placering har vi för Rickard Niva. Gällerstedt kämpar på för att inte tappa kontakten. Och nu är det kamp mellan nummer 80 Miata och Fredrik Olsson. Ja, det var Fiero, för de har bytt plats igen. Ja. Det är Fredrik som är före Björn Niklasson och Björn kör förmodligen förbi där och så kanske de byter igen. Ja. Se om vi har någon. Vi kan följa. Det är en liten strid i mitten av fältet. Ja, tre vagnar där och nu ser jag att de blir utbanade där när man går in i vänstern upp mot tårnålen. Och så har vi fight här på första och andra plats. Ja, det är väl Rickard Niva som han har ju förra året när han var här så kör han ju slut på sin gamla 12B-rotor. Ja, så att han har faktiskt uppgraderat nu till en 13B. Så du ser, men han är ändå vassare. Ja, då har han bara 100 kilo övervikt om jag minns rätt. Aha! Så att han har ju ledningen mycket riktigt nu. Jajamän! Rickard Niva, ny ledare. Före Håkan Blix och Christer Gällerstedt. Och här är en klunga på rakan där det och har vi gulflagg också där. Aha. Det står en bil nedanför ambulansen där. Det gör det, ja. En mörk Miata ser det ut som. Ja. Se om vi kan klura ut vem det är. Nej, datorskärmen räcker inte till. Ja, vi kan bläddra lite här. Kommit på att man skulle ha dataskärmar på andra hållet. Ja. Jag försökte ställa den på högkant men det hjälpte inte. Nej. Så en varvning på raken här. Ja. Och Niva i ledning. Ja, Niva har fått lite lucka också. Och nu gäller det att varvningarna sker innan den där gulflaggan också. Ja, och det gjorde de. Ja. Eller det såg så ut härifrån. Ja. Det är Christer som han är riktigt het på Blitz nu. Och jösses, här kommer det pärlband ut på rakan också. Ja, jajamän. Dennis Kullman, före Björn Niklasson och Johan Hedberg. Så vi ser vem som hur de löser det där nere. Ja. Det lugna ska hålla positionerna där nere om man inte vill prata allt för mycket med tävlingsledaren under pågående race. Men den Miata som stod där på ambulansen verkar ha flyttat på sig lite grann i alla fall. Ja, det verkar den ha gjort så att jag kan tänka mig att vi får gulflagg några varv där och sen så är det normalt läge. Ja, vi Fredrik Olsson i Fieron och Björn Niklasson side by side upp mot hårdhållen igen. Ja, precis. Samtidigt som Gällerstedt har fått släppa på Blix nu på det här varvet. Antagligen varvningarna som drar ut det lite grann där. Ja, jag vet inte hur många de har varvat. Jag tror faktiskt det bara var varvningen från förra. Ja. Ja,
Men där har vi en vandring till som vi gjorde upp mot krönet, ja. Just. Nej, den skulle man lyckas hålla. Jajamän. Johan Hedberg bakom. Drar iväg lite grann och ja, sträcker ut den. Kullman och Hedberg sträcker ut ifrån övriga klungan där. Har det hänt nu? Något uppe i H0 eftersom du har ju... Det borde vara gulfärg där uppe, va? Eftersom du har grön efter. Det borde det vara, ja. Ser vi inte gulflaggen här ifrån i varje fall. Vi ska se. Nu har Nive fått ett ganska stort försprång till Blixt. Vi har dragit ut fältet lite. Precis, och det är väl så att Blixt hade ju en stund när han fick se upp för Gällerstedt. Och det nickar ju Nive att precis åka fritt. Ja, det är en vandring i alla fall. Jajamensan. 49 som blir varvad. Ja, det är Jonas Christensen. Ja. Min garagekompis i från Kungsbacka. Jaha, du ser. Och här har vi Oskar i mitt i smeten där. Ja. Jajamän. Ja, det är imponerande. För Elisan. Vi ska se Fredrik Olsson sen. Jag tyckte det som att han var uppe och nosade lite. Ja. Ja, han har tagit en placering. Ja, och nu har han lyckats att den borde han klara och hålla Björn Niklasson bakom sig ett tag i alla fall. Ja. Jaha, där ser jag att Niklasson försöker på ytten in i hålålen. Det kan funka en gång av 100. Ja, precis. Jag undrar om inte Fieron tappade lite fart, men han var upp för backen. Men nu var det lucka igen. Och dessutom, eftersom vi har grön flagg ut ur hålålen, så borde det finnas en gul flagga in någonstans där. Ja. Och där har vi också förmodligen en gul flaggsituation. Eller det står ju en silverfärgad bil där på rallycrossbanan. Ja, det är ju praktiskt. Ja, den står nog... Den står nog så pass lugnt till så att det inte behöver vara gul flagg där och rullat åt sidan med någon form av tekniskt bekymmer. Nu ser vi kan lista ut vilka det är. Vi bläddrar lite i våra datorer. Kan jag gissa att det där är Alexander Mullart? Ja, nu ska jag se. Ingenting än, men det... skulle kunna så vara. Ja, det är möjligt att Christer Gällerstedt har fått lite ny fart, för att nu är inte avståndet till Erik Blixt så jättestort. Kommer tillbaka. Ja. Eller är det nu så att som vanligt att vi har missat målflaggen? Ja, det har vi. För den blir flaggan nu. Har vi gjort förr, det är vi rutinerade på. Ja, det blir ju inte enklare av att vi inte kan räkna varv här. Nej, precis. Nej, jag tittade på varvräknaren innan, men man ser det inte. Nej. Det är så i och med att du går på tid. Ja. Vi går ju på tid och så lägger vi ut varv, så att vi ser ju inte last lap-skylten härifrån heller. Men om du fixar sen, till du kommer upp nästa gång och gäst här och fixar en fogsvans, så sågar vi ett hål i taket så vi ser flaggan. Ja, eller tror vi får ta lite pallar och ställa oss på. Ja, det kan vi höra.